Och där står han, orörlig. Här har vi någon som jobbar. Vad är det, Sara? Och rycker den rötterna med tänderna. Jag får ju hämta sekatören. Ja, vad är det för någonting där? Någonting är där inne. Oj, vad händer nu? Vad gör du, Walter? Jag tar dem då. Ja, tar dem bara. Ta dem bara, skräddarna. De är så lyckliga. Lite olika intressen bara. Vad lyckligt och biter bort rötterna. Vad gör du, Walter? Ja, ta dem bara. Ja. Var är de? Gå ut och ta dem bara. Ja, gå ut och ta dem. Är du krokodil idag? Är du krokodil idag?